Oj, Aiko träffad. Shooter lyfter från FARP för att förstärka positionen. Aiko lyfter på till. Jag såg det. Shooter är på väg mot målet. Jag börjar närma mig Bingo. Det är uppfattat. Så vattenuppkast på sjön, det var inte någon av er som började bada, eller? Nej. Shooter är inte ens i närheten just nu. Jag stannar kvar här till... bara minuter till och se om jag kan hitta de här mittskötterna som jag skickade efter oss. Shooter at push rock. Föreslår att någon säger åt Jorgen att skicka upp några fler jaktplan. Ja, nej, det måste vara fel på bindingen. Trycka på mus 1 så funkar det med skjutron. Jag får inte. Så jag försöker sikta den mus. Raketerna har fasta hardpoints, det är inte som med automatkanonen. Det är just det, man bör titta igenom den där, eller hur? Eller hur? Man går på känsla, va? Alltså, raketerna har fyra sen rak bana framåt. Medan du kan styra de flesta av de andra krigsmotorna och... väder här över Mellonbyn. Merge MiG-21. Uppfattat. En MiG-21 är på väg rakt mot mig. Tvåan tar över, jag kollar mobilsystemen. Mobilsystemen är aktiva. Rötan försvann. Eller motmedel. En MiG-21 är på mig. Var är du i förhållande till landningsplatsen? Jag är längre bort. Mot byn till. Jag skulle säga din klockan 3. Din klockan 3.
Han är på väg mot er nu. Han verkar inte tycka att jag är värd besväret. Den ena konvojen är framme vid gröna... En till MiG-21 på väg rakt mot mig. Jag säger igen, en till MiG-21 på väg rakt mot mig. Min klockan ett. Jag fäller faktor. Den andra konvojen är snart där. En MiG-21, min klockan 12. En MiG-21, MiG klockan 10. Han går mot den biggen. Tally. Det har fattat. Jag är en som svänger in bakom dig, Airfix. En MiG-21 över bergen. Jag säger igen, en MiG-21 över bergen. MiG-10. Ah, jäklar, han sköt en robot, men missade precis. Tally mig! Jag vill inte att någon jäkel räknar hur många facklor jag har kvar. Splash. Jag tror att den andra gick i marken. Bingo. Nej, en MiG-21 gick högt. En MiG-21 gick högt. Shit. Pumpning. Jag tror du glömde tänka på en grej när du placerade MiG-21. Jaså? Bara se under topparna parkerar någonstans. Bara sitter i. Vad fan. Shooter rör sig mot målet. Finns det fientliga styrkor kvar i målområdet? Så har jag. Airfix är bingo och försöker åka hem oss. Det är uppfattat. Jag ska se vad jag kan göra om att ta hand om dem själv eller... däråt. Men jag har mycket begränsat med ammunition just nu. Ah shit. Det verkar som han vill... MiG-21 vill leka. Vad förväntar du dig? Det är grön rök och viker av höger så att jag kan få ett grepp om situationen innan jag angriper fientlig trupp. Jag tror jag har ögon på fientlig trupp. Lång rad lastbilar längs med vägen. Jag tar en spansrunda runt omkring och förbereder att sätta in. Han har blivit tagen av fientliga styrkor. Fox 2. Jag ser till att vårt missnöje blir känt. Hos fienden. Shooter återvänder till basen.
kan inte göra det här utan tillräckligt understöd. Är i säkerhet och sticker hemåt. Jag fick leta rätt fält i närheten. Nej. Tror dock att vi kan ha tagit lite skador av fientlig KSB-L. Vi återvänder till farpen och förbereder att evakuera den. Mayday, mayday, mayday. Airfix sköt ut dig. Jag tror inte jag överlevde. Eftersom jag gick, hamnade direkt på F2. Okej. Okay. Kolla om du överlevde där uppe, Sig. I så fall kan vi göra ett försök att plocka upp dig istället. Det är uppfattat. En mig svettar högt. Han verkar inte bry sig om mig just nu. Jag behöver plotta kurs tillbaka till farm. Tvåan, ettan tar över. Tydligen så kan man inte lämna dig i fred utan att det börjar ringa varningsklockor i hela kabinen. Träd nära farpen. Vi ser till att trupperna vid farpen plockar ihop så fort de kan. Jag tror inte att de fick ja, eller du ser att brandsläckaren så blir det också. Det gör de alltid. Jag kommer bakom dig i en F5 så ska
sidewinder som skakar så jävla mycket. Ja, det är snyggt. Jag har sett att de vibrerar så här. Ja. Det gör de i verkligheten också. Det är rätt snyggt. Shooter har nästan nått farben. Ser inte farpen, ser ett tåg. Ska inte försöka landa på tåget, såklart slut. Du är 4,5 nautisk mil från farpen. Tycker jag ändå att jag borde se den, men... Farpen ska vara klockan 12 enligt navigering. Ytterligare ett tåg där nere. Sen vi hittar den sista micken. Shooter kommer in för landning. Ska bara hitta den förbannade farm. Jag tror att jag har... Där har vi. Mittryck, kraftledningarna kanske inte var. Det känns som att kraftledningarna mycket väl kan ställa till med vissa besvär här, men vi ska se vad vi kan göra åt saken. Går det bra? Ja då! Jag är ju på marken. Underpilot påbörjar nedstängning.
Du ska stå på de här H-na, vet du. Jag är en helikopter, jag behöver inte stå på den. Helikoptern är dessutom intakt. Och det står att jag landade på static object, vilket egentligen är det enda vi behöver bekymra oss för. Stänger av vapensystemen, stänger av motmedelssystemen. Ha! Jag kan tydligen bränna av 30 flares på en gång om jag vill. Nu vill jag inte det, men jag kan. Ja, det går i hornet också. Det finns här emergency jettison och sånt. Ja, vad... Pretty nice. Avsluta nedstängning.